Tjenixen, Johanna här på Sincere Johanna. Idag ska jag göra book ruler tag. Jag har blivit taggad av Pernilla på ett eget rum. Och den här taggen handlar om vad jag skulle göra om jag var drottning i ett kungadöme. Och det är 10 frågor som alla handlar om böcker och läsande. Och den första boken är: vilken bok skulle du beordra att alla läser? Och jag säger då The Hate U Give av Angie Thomas. Och det gör jag för att det är en bok som lär dig jättemycket om dels hur det är att vara människa. Hur det är att vara människa i en annan, i en kropp som har en annan hudfärg än vit. Den handlar om klass, om familjelojaliteter, om att passa in och om att hitta sin egen röst. Och det tycker jag är egenskaper och perspektiv som vi alla skulle må bra av att läsa. Plus att det är en fantastiskt skriven bok faktiskt. Faktiskt. Fråga nummer 2. Vad skulle du avskaffa i bokbranschen? Jag skulle avskaffa otrygga anställningar. För bokbranschen, vad jag har förstått, florerade av olika typer av osäkra anställningar och korta anställningar. Vilket gör att personer kan känna sig livegna och liknande. Och jag skulle vilja att alla som jobbar med böcker hade en trygghet. Och jag förstår att det hör ihop med att böcker också måste sälja och pengar in och så vidare. Men ja, det här är mitt kungadöme och det här är vad jag önskar. Fråga nummer 3. Vilken författare skulle du beordra skrev en bok åt dig? Ja, jag har funderat på det. Antingen så skulle det vara Lisa Bjärbo. För henne vill jag ha en bok av typ en gång om året. För att jag tycker så mycket om Lisa. Och Lisas böcker. Eller så skulle det vara Yagyasi. Jag vill inte att det tar för lång tid innan hennes andra bok kommer. För att jag tyckte Vända hem, Homegoing var så fantastisk. Och vill läsa någonting mer av henne snart. Så det är nog någon av dem. Lisa Bjärbo eller Yagyasi. Fråga nummer 4. Vilken bok skulle du döma till bibliotekets källare? Ja, som Pernilla sa i sin video så handlar ju det här så otroligt mycket om tyck och smak. Och det jag skulle vilja placera i en källare är inte nödvändigt det som någon annan skulle göra. Men om jag får tänka på det så skulle det nog vara böcker som är främlingsfientliga ändå. Ja, ni vet. Den där ledaren under andra världskrigets bokåt och så vidare. Och fråga nummer 5. Vilken omslagsmakare skulle du be göra en väggmålning? Och här står det mellan Hanna Larsson på Formfabriken. Som har gjort otroligt snygga omslaget till exempel till Liv efter liv. Eller Sanna Sporong som har gjort flera av Lavendelits omslag. Bland annat så har hon gjort Fake av E. Lockhart. Och ja, hon är suverän. Eller Sara R. Acedo, tror jag att hennes namn uttalas. Som också gör sjukt snygga omslag. Bland annat det här. Fråga nummer 6. Vilken karaktärs ansikte skulle du vilja se på ett mynt? Då säger jag Star i The Hate U Give. För att hon är så jäkla cool. Och vilken bok skulle du vilja utse till härskare 2017? Här står det mellan Ett litet liv och Vända hem. Jag säger nog Ett litet liv av Hanya Yanagihara. Och 8. Hur många böcker skulle det vara krav på att läsa på ett år? Jag tycker inte att det handlar om kvantitet utan om kvalitet. Däremot så skulle jag beordra alla vuxna att läsa minst en bilderbok, minst en mellanåldersbok och minst en ungdomsbok per år, oavsett om du är förälder eller lärare eller vad det nu är, bara för att folk ska hålla sig uppdaterade och de böckerna måste vara utgivna det året,
bara för att vuxna ska få en bättre insyn i barn- och ungdomslitteratur. För det finns det någonting som vuxna är väldigt duktiga på. Vuxna som uttalar sig om barn- och ungdomsböcker så är antingen deras moralpanik, eller så är de nostalgiska, eller så har de bara ingen aning om vad de pratar om. Men ändå är de ute och uttalar sig om ditten och datten, om kvalitet och kvantitet och gud vet vad om barn- och ungdomsböcker. Eller så här, barn- och ungdomsböcker idag handlar om bla bla bla. Och så visar sig att den där människan har inte läst en ungdomsbok på typ 20 år. Så det skulle jag säga, snarare än att man måste läsa så här många böcker per se. Utan en bilderbok, en mellanåldersbok och en ungdomsbok per vuxen per år. Det skulle vara mitt krav. Och sen så har vi fråga nummer 9. Vilken bok skulle du vilja se film? Alltså jag har ju inte sett en enda film baserad på en bok som jag tycker har varit bättre än boken. Det inkluderar även sådana som Hungerspelen och liknande, för att läsupplevelsen är ändå någonting eget. Men jag tänker så här, eftersom jag inte gillade Min fantastiska väninna av Elena Ferrante, och därmed inte ser mig själv läsa resterande delar, men jag skulle ändå vilja veta vad som händer, men det går på tok för sakta för att jag ska stå ut med det, så säger jag filma Neapelkvartetten, och så kan jag titta på den. Är det en kvartett? Är det 4 böcker eller 3 böcker? Ja, böckerna om Elena och Lina. Elena och Lina. Och fråga nummer 10. Bok eller serie som jag skulle vilja se i nytryck. Och då tänkte jag först, ska jag ta en gammal bok / serie, eller skulle jag ta en ny bok? Och jag skulle faktiskt ta en ny bok. Och får jag göra om titeln också? Det är en bok som är superbra, men vars svenska omslag och titel inte gör boken rättvisa, och som jag är rädd faktiskt skrämmer bort folk. Eller ja. Och det är 3 ord. Bara 3 ord. Vänta på sekunden. Här har vi den. Bara 3 ord av Becky Albertalli. Den heter på engelska Simon vs. the Homo Sapiens Agenda. Hade kunnat funka på svenska. Omslaget original ser ut så här. Och det svenska så här. Man bara, nej! Nej! Det var verkligen det första jag kände. Gör om, ge rätt, Rabén och Sjögren. Så, det var min tag. Det var allt för idag. Ha det bra. Hejdå!